Pif número 3, escreva-se flor. Ó. Chegou nio, 2000 dólares. Só chegou nio, 2000 dólares. Der, om vi flyttar kommatecken 3 gånger mot vänster, 1 åt vänster, så har vi 0,029. Tusendelar betyder att vi måste ha 3 decimaler. Så vi har 3 decimaler där. Ska vi titta på B. 0,53 miljarder, så det betyder 0,53 multiplicerar med 10 upphöjt till 9. Eller 0,53 multiplicerar med 1 miljard. 9 nollor. Så har vi 53 där. Så vi måste flytta 53. Kommatecken 9 gånger. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nollor. Så har vi 53 med 7 nollor. 2, 3, 1, 2, 3. Så blir det 530 miljoner.